Skriver så skylta. Ja. Ja, han har inte gått upp på det. Nej, verkligen inte. Får han panik nu eller vad? Ja, han hittar inte någon bra uppvild helt enkelt. Men du vet, det finns ju gott om plats att landa på här. Ja, ja. Titta. Ja, Emma! Titta här på toppen. Men vilken fart! Vi måste hitta stället. Och du åker åt. Men kolla, det ska vi vinka eller? Ja, nu har han säkert hittat någon och själv kan vara fram någonstans. Nej, gud, nu får vi den i huvudet här ju. Sikta på det på min här. Nej, nej, nej. Han går nog ner på åken. Usch, vad det låter. Och så ser han massa människor. Ja, men gud, vi kör. Vittar, åh, i skolan. Usch, usch, usch. Nej, men gud. Nej, men kolla. Usch, gud, han kommer inte att gå. Han kommer ner så här. Oj, nu kör han. Ja, det landar han. Det landar han. Det landar han. Ja. Han flyger för oss. Ja, alltså tätta ner den. Ja, det kan ju. Men alltså, det var ju slut. Men du, det var inget att vända liksom, i med vingen så att den vänder sig extra mycket. Ja, det gjorde så. För annars hade ni varit i det. Ja, visst. Ja. Det dunsar ju hela. Men var det vindarna som inte var så mycket? Raining to fly around the clouds. What goes up must come down. Thing. I'm learning to fly around the clouds, but what goes up must come down.